Tundra och killarnas Traxa Slash med onboard audio. Alla bilar på 2S. Jag såg en sling. Kommer du hit med din bil, Nils? Det ser ut som att din kaross är sned. Ska vi ställa upp oss och se och köra, se vilken som är snabbast? Gör det! Inte så nära, Nils. Det är för nära. Snyggt, killar! Ja, då får vi ställa in så att den inte gör det. Jag ska fixa det. Ja, du kan prova min. Ta det försiktigt med den. Jaha. Nu går den här rakt, Nils.